2 3 1 2 3 take 1 2 3 1 2 3 drink throw 'em back till I can't count. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Vill du vinka, mamma? Hej Beckis, är du på filmen? Mm. Och här är Maja och Alex. Mm. Hej Lovisa och Mia. Idag kommer Lina. Dag 3 på Lanta. Och idag kommer Lina och hennes mamma hit om några timmar. Så jag är jätteglad. Kom Lovisa. Och jag tror att man kan ta bilder med henne också. Mm. Och det blir jättefina bilder. Vi borde stanna vid typ solnedgång. Ta vår första bild till vårt bästisavtal. Där har vi det. Hej far. Hej. Fin du är. Tack. Varsågod. Jag har klippt mig. Ja. Jättekuling. Oj, vilka sådana här streck. Kuling. Mm. Oj. Oj. Vad gör du? Vad gör du? Vad gör du? Vad gör du din tokig? Tagning. Idag är det soliga dagar. Allting är så glittrigt.